då har vi med oss Oliver Boman. Och hur har sommaren varit? Sommaren har varit bra. Vi har tränat hårt och så fick vi några veckor semester innan vi gick på is nu då. Så vi har tränat hårt i sommaren. Det har varit bra. Hur känns det kroppen så efter den här första ispassen? Man blir ju lite stel och så. Ljumskar och höftböjarna blir lite stela, men ja, det känns bra ändå. Det känns ändå bra. Ja. Vad har du brukat på för spelövningar den här första veckan? Jag har mest jobbat med att få upp flås och komma upp lite i fart. Det har inte varit så mycket kamper och så. Det har varit mest att bli lite vän med puck och klubba och så. Det gick bra för både J18 och J20 förra året som vi blev på. Man gick till Vitapal. Vad ska vi ha för förhoppningar för den här kommande säsongen? Målsättningen är ju likadan, att ta oss till Vitapal och ta oss igenom det. Och få ta steget upp. Har du fått en personlig målsättning med antal mål och poäng? Nej, inga riktiga med mål och poäng, men jag har väl som en målsättning att känna på lite med A-laget. Stefan Nedin har ju varit tränare nu de här två ispassen den här veckan. Vad har du sagt om honom? Nej, han är en grymt bra tränare och så. Vi har haft mycket, mycket bra övningar och så. Så. Nej, jag tycker han är bra. Du har ju nummer 13 på tröjan. Det kan man säga för åkermässigt. Ja. Hur kom det sig att du valde 500 eller 70? Nej, det var när jag kom upp i J18 då, när jag kom upp och skulle spela junior. Så då fick jag nummer 13 bara, så har det bara blivit så. Jag har ju funkat bra med det numret, så jag fortsätter med det. Tack. Tack.